God morgon internet! En sak idag ska handla om livslångt lärande kan vi väl säga. Och eftersom du följer En sak idag så har du förmodligen redan kommit dig till den här idén om att lärandet är inte någonting som vi slutar med när vi, när vi slutar skolan eller någonting som bara pågår under den tiden som vår arbetsgivare skickar iväg oss på någon kompetenshöjande utbildning. Utan att det är en process som, eh, som pågår hela tiden och som vi måste hitta vår egen glädje och vår egen lust i. Eh, eller, vad är det han sa? Hugo Falk, då 12 år, den här apputvecklaren från ifrån Göteborg som jag tror jag har pratat om tidigare på någon konferens när han spände ögonen i den 100-hövdade seniora eh, publiken och sa, en sak ska ni ha klart för er. Det viktigaste egenskapen i framtiden är att kunna lära sig själv. Nu betyder inte det att det här ska ersätta allting annat, det ska inte ersätta kraven vi ställer på arbetsgivarna och, och sådär. Men jag tror att om du, om du hittar, som jag sa, om du hittar din egen lust i det här så, så kommer du att ha alla möjligheter framöver. Och jag älskar ju att lära. Jag tror du gör det också. Nyhetskroken då, att jag pratar om detta just nu, det är därför att tjänsten Udacity- som faktiskt heter så därför att grundaren hoppades att deras, deras studenter skulle vara audacious eh, Ni förstår det när ni ser orden framför er. Eh, alltså modiga och, och eh, sticka ut litegrann och, och De började egentligen med, vad ska man säga, kopplingar till universiteten med diplomerade utbildningar och så vidare. Men nu har de glidit över mer till det man kallar för nanodegrees, som alltså är små, små specialiserade utbildningar. Och vocational education, alltså sånt som är rena, rena yrkesutbildningar egentligen. Men där är också superflummiga grejer om hur du, hur du kan lära dig att programmera självkörande bilar och, It's awesome. Och nyhetskroken är då att de har lite trubbel just nu. För andra gången på, på kort tid här nu så skär de ner personalstyrkan. Och det kan vara ett intressant case att titta på i sig. För att de, de är ju värderade till, till en miljard tror jag. De har 1,6 miljoner aktiva användare. De, de gör vinst. Alltså, så de, de funkar. Men som organisation så svällde de alldeles för snabbt. Det är ju, det är ju intressant att säga att även ett företag som är så agilt och så modernt har det här problemet med att det snabbt blir för många mellanchefsnivåer och att det snabbt blir för mycket folk som inte direkt liksom bidrar till till, till verksamheten. Så nu kapar man och det gör man då i riktning att så, satsa framåt. Men det jag ville säga till dig, det är att du ska titta på Udacity och se om inte där finns en utbildning, en liten kurs som du tycker skulle passa dig. Och det finns massor med fria kurser där du kan börja med. Men du kan också göra så att du går till, till, till din webbläsare och så skriver du Alternative to Udacity. Och då kommer du hitta Khan Academy, Code Academy, Corsera, Linda, du kommer hitta en massa olika tjänster där ute. Flera av dem är gratis. Poängen är att du ska göra ett litet researcharbete här nu och hitta den tjänsten som du tycker tilltalar dig mest, passar dig bäst, fyller en lucka som du ser att du har. Och sen ta en sån här jäkla kurs. Gör det nu. Eh, kanske inte just nu, men, men säg till helgen eller över påsk eller någonting. Rulla igenom en sån här onlineutbildning. <laughs> Du kommer att bli fascinerad över hur jäkla bra det är. Jag vet, man har gjort en del undersökningar här under Uddesitys tidiga år, där man jämförde deras utbildning med, en identisk fysisk utbildning. Och kunde konstatera att, att det var fler som klarade tentorna med godkända betyg i deras utbildning än de som gick den fysiska. och sådär Sen finns det andra undersökningar som visar på motsatsen. Och det är klart att det här inte funkar för alla och sådär. Men det finns, sån, det finns en sån bombmatta av möjligheter här nu med självlärningsutbildningar, får vi väl kalla dem. Att du måste kunna hitta någonting som passar för dig. Så gör nu det. Det kan vara det viktigaste du gör med anledning av en sak idag. Ta nu en sån här utbildning, över påsk. Och så rapportera tillbaka. Eller så här, berätta om någonting som du redan har gjort och som du tycker är superhäftigt. Ses vi imorgon igen.